där är polis. Har du bälte? Ja, den där schyssta gammelgubben. Jag ska nog fixa det här bältet på något sätt. Katt eller vad var det? En hund? Ja, jag vet inte vad det var det. Det var det. Går på brons där nere. Vad är för bil bakom oss? Volvo. Saab 900. Ja, gubben ramlar bort helt för nu ligger och skramlar hela tiden. Jag gör inte ett dugg det. Sätter hockeypuckar sen istället. Bussjägare. Brudar. Tja brudar! Brudar. Tja brudar! Sa han något? Skratta. Ingen blinkar vad jag. Ja. Ja, jag ligger sist så det är jag som liksom måste visa.
Ja, först och sist som blinkar. De andra hänger bara på. Ja. Och så han blinkar inte heller som är först. Nej, cool. Jo, han gör visst det. BMW-ljud. Fan vad jag hatar det. Det är inte så jävla vackert ändå. Nej. Tja bröder! Hej tjejer! Jaha, du hade rutan öppen. Jag gjorde det här, ja. Fan grabbar, ni är bak med måste ju. Ja, men man kan inte öppna rutan, då är det jobbigt att stänga. Nej, men Robin han får. Ja, Robin, lever rutan. Ska vi byta plats? Nej. Va? Fan, sitt där du. Sitt där du. Fan. Var Tinder? Hålla på att byta plats, då missar Vad vi är det för bil led. bakom? Ford. Ford? Ja. Här brudar, kort. Tjena bröder! Hejar han? Nej. De kollar på. För gasknallar. Ja. Ja, piketbussen står där uppe. Fan att inte vi har stereo nu då. Nu ska man ju åka runt och dunka så här inne i stan. Ska vi dra hem och fixa det här då? Dra hem. Tillbaka sen. Du får köra såna här. Jaha, ja. Ja. Kabelbrand.se. Är det ingen som har eltejp? Har du inte eltejp på bilen? Nej. Facebook. Fan är det nu? Fan länge då filmar. 7 minuter. Och så här är hon bara jävlar och sen drog en förgasarsmäll. Fan är det nu då? BMW efter. Ja. Det kan man Svart gå taxi. på. Följa efter. Nej. Det här stället igen, ja. Ska jag köra eller? Ja. Han har ju stannat. Det får taxibilen ta lugn alltså. Vad fan håller de på med? Det är han som har väjningsplikt där. Den här jäveln skulle nästan köra efter och slå ner. Hej tjejer! Så. Jag hörde inte. Töntar eller sånt. Varför att vi åker manligt. Ja, silvertejpat och grejer. Ja, det är den rutan de får se. New message from Patrick Broman. Jaha, ja.